Handelsplatsen i Birsta i Sundsvall känner alla till, men alla känner inte till dess ursprung. Birsta betyder Burestad, men vem var då denne Bure vars gravsten finns bevarad på vapenhusets vägg i Nya kyrkan från 1846? Den gamla kyrkan som revs i samband med att den nya byggdes hade två torn och var uppförd som en försvarsborg. Den mest berömde av 1200-talets Buresläkt var Fale Bure den unge, som enligt sägnen skänkte sin borg till att bli den första stenkyrkan i sjön. Fale Bure den unge deltog också i striderna vid Gistillren i Västergötland år 1210. Slaget lär ha haft lika stor betydelse för Sveriges enande som slaget vid Gettysburg hade för Amerikas förenta stater. Fale den unge fick av kung Erik den tionde nuvarande Västernorrland i förläning och kan därför sägas ha varit vår första landshövding. Utflyttning av Bureättlingar skedde norrut från sjön under 1300-talet och ett kloster byggdes i Bureå i Västerbotten. Sönerna skickade man till Rostock och Dresden i Tyskland för utbildning i teologi. De blev präster och biskopar och under de följande 200 åren kom inte mindre än 18 ärkebiskopar att väljas ur deras led. Genom giftermål och inflytelserika personer i forna delar av Sverige som Finland och Baltikum fick släkten stor utbredning i dessa riksdelar. Bland berömda i släkten märks Finlands ledare under andra världskriget, fältmarskalk Gustav Mannerheim och Sveriges statsminister under 1970- och 80-talen, Olof Palme. Föreningen Bure vill åter samla Bure-släktens medlemmar till att känna gemenskap och ge Sverige och Norrland denna glömda del av vår historia tillbaka. Sundsvalls sägnernas stad borde kunna användas av staden i dess marknadsföring. Fale den unge är en verklig gestalt. I motsats till Guillous fiktive Arn i vars spår följde en turistström för Västergötland på 400 000 besökare per år. År 2013 reste föreningen Bure ett nytt minnesmärke för Buresläkten i form av en granitstaty strax nedanför sjöns kyrka. Där nedläggs vid den årligen i maj återkommande Buredagen en krans som minnesgärd till släktens historia. Filmen visar bilder från Buredagen 2015 då scener från föreningen Bures grundare Sten Rigedals medelpadska festspel visades i kyrktunet i samarbete med riddarna från Mittens rike. Rolf Bengtsson, föreningen Bures ordförande, har rollen som biskop Vergilius som kröner Erik den tionde. Och härålder är vice ordföranden Staffan Smeds. Föreningen Bure bildades 2005 i avsikt att återväcka liv i de sägner om 1200-talets Fale den unge som återberättats på 1600-talet av Johannes Bureus, vår första landsantikvarie. Sägnernas äkthet är huggen i sten. Runstenen i Selånger kyrka, Burestenen i Norby, runstenen vid Skokloster och Fale den unges gravsten på väggen i vapenhuset i sjöns nya kyrka. Och så statyn på sjöns kyrkplats, rest 2013 av föreningen Bure.